Nu ska man ju egentligen inte tala om fel eller saker som man inte borde göra. Men jag kan i alla fall nämna någon sak här. När man gör en profil, och vi brukar ju då använda oss ofta av en dagbok. Det är mycket klokt i att faktiskt skriva upp värdena. Då kan man ju nämligen också kommentera om man förstår varför ett värde blev som det blev, om man har ätit för mycket eller ätit något särskilt eller tror att man har glömt insulindosen eller någonting. Så man skriver upp. Men om man då tänker att nu ska jag göra profil, så händer det att någon tänker så och tar ett blodsocker på morgonen. Men sen så blev det inte riktigt efter frukost. Och faktiskt att jag hann inte före lunch heller, utan det blev inte av förrän jag kom hem från skolan på eftermiddagen att jag tog insulin. Eller tog mitt blodsocker. Och då ritade jag in det också, och så tänker jag, jaha, idag är det profil, då ska man dra streck mellan punkterna, och så drar jag ett streck ifrån frukost till eftermiddagen. Och det blir ju ett väldigt långt rakt streck, och om det nu råkade vara 7 på morgonen och 6 på eftermiddagen, så verkar det ju som att det ligger väldigt jämnt. Det förstår du, det blir ju felaktig information. Blodsockret kanske har varit uppe och vänt och gått ner igen och kanske gått upp igen efter lunch och gått ner så här. Va? Och då kan man inte dra ett långt streck, så att när man gör profil så får man nöja sig med att dra streck som är 2 timmar sådär. Va? Från före till efter frukost kan man dra ett streck. Va? Eller från före lunch till efter lunch, eller möjligtvis från morgonen till före lunch, men knappast ens det. Utan det ska vara liksom ett par timmar långa streck, om du förstår vad jag menar. Möjligen på natten att man kan säga det att okej, på kvällen så ligger det här och sen så ligger det där mitt i natten eller på morgonen, man kan göra det lite streckat. Då förstår du att då kanske det blir lite lättare att se mönstret om man inte gör allt för långa streck. Sen är det en del som tänker att jag ska ta blodsocker på morgonen, men sen så blir det inte av resten av dagen, och så tar de på kvällen, för det kan ju alltid vara bra att veta innan kvällen, tänker de. Och så får de in någon sorts rutin att de tar blodsocker morgon och kväll och morgon och kväll och morgon och kväll. Och visst, det är ju bra att veta vad blodsockret är på morgonen och på kvällen, det är inte dumt. Men det hjälper ju inte riktigt, va? För att även om man vet aldrig så mycket om morgon och kväll, så skulle man ju behöva veta hur det är resten av dygnet. Va? Så att hellre sprida så att du täcker in olika delar av dagen och olika delar av dygnet, så vi får en hel bild. För annars är det ju omöjligt att veta om lunchdosen passar eller inte, om du aldrig vet mer än morgon och kväll. Så kan det vara. En annan sak som inte är helt ovanlig är ju det att när ska man göra en sån där blodsockerprofil? Ja, det gick inte på måndag, och tisdag är inte tid, och inte onsdag passar inte heller. Men på söndag, ja men då tar vi på söndag. Va? Och så gör man ingen nästa dag på måndag eller tisdag, det passar inte, och torsdag och fredag, det gick inte. På söndag går ju, men då gör vi på söndag. Och på så vis skulle det kunna leda till att man får blodsockerprofil flera söndagar men inga andra dagar. Ja, det är väldigt värdefullt att veta hur blodsocker ligger på söndagar, men man kan inte säga att det automatiskt ligger likadant på torsdagar. Så att, förstår du, man borde ändra så att man ibland tittar på helger och ibland på vardagar. Och här kan det vara skillnader som är systematiska mellan olika dagar. Det kanske är så att man har fotbollsträning tisdag och torsdag och match på söndag, och då är det lite intressant att veta hur olika dagar ser ut. Och inte minst är det ofta så att det är skillnad mellan skoldagar och helger. Och därför så behöver man kanske studera blodsockerprofilerna som är från måndag till torsdag eller fredag, och sen så kanske det ser lite annorlunda ut på fredag, lördag och söndag. Det är viktigt.